Välkommen till Stockholm Tapas, receptet på en lyckad kväll. Vi finns i Vasastan och på Kungsholmen och har öppet varje kväll. Båda våra restauranger har maten i fokus. Vi bryr oss inte så mycket om vita dukar eller från vilket håll vi serverar vinet. Istället lägger vi all vår energi på våra goda tapasrätter, våra fina råvaror och självklart på dig som kund. Vi erbjuder även catering för små som stora tillställningar såsom bröllop, kickoffer och andra fester. På menyn finner du såväl traditionella spanska tapas som smårätter med inspiration från Asien, Medelhavet, Mexiko och Sverige. Läs mer på vår hemsida, där du även kan boka bord fram till klockan 16 varje dag. Välkommen till en smakrik kväll på Stockholm Tapas.